inte de där hockeyarna så. Spärjan! Pressa ut nu! Pressa ut bägge med det! Bort vänta domaren. Men Henrik. Nu gör vi det. Henrik, vänster ben här. Ja. Pressa ut bara. Sådär ja. Nu är det lugnt. Och höger upp Henrik. En halv minut kvar. Jag bara skjut ner ett ben Henrik. En halv minut kvar Tony. Det är lugnt. Ja. Det är ett ben här, Henrik. Höger ben här då. Kom igen, Köpe! Bra, Tony! Bra, Köpe! Bra, Köpe! Bra, Tony!